Yes, Olle, du har testkört ett par Fischer Nightstick 97 som, om man kollar på dem ser de ut att vara väldigt parkorienterade och mittmonterade. Hur ser dina parkskills ut egentligen? Alltså, de har väl aldrig varit superbra, men de var definitivt bättre tidigare än vad de är nu. Men lite sitter väl kvar. Gött, hur var skidan att åka på då? Nej, men det som du beskriver, din spaning är ganska bra. Liksom, det känns som en parkskida. Det är liksom en ganska lik Fischer Ranger som jag personligen gillar väldigt mycket. Men mjukare, mer jibbig, ännu mer lättåkt. Liksom. Så absolut en rolig skida. Hur är den ute i backen då, utanför parken, där ni mest har kört? Hur funkar den där? Bra det med. Alltså den svänger på, den gör vad man vill. Det enda som är att den är inte stenhård, så det kanske är det jag gillar ju att jag vill ha lekfullheten, men jag vill också ha liksom respons och den här styvheten, och den kanske inte riktigt finns här, men som jag har sagt tidigare, det är kanske ingenting som utsäger sig heller för att vara att det här är en styv Charger, utan det här är ju en mjukare variant av Ranger-skidan, och det tycker jag verkligen att den gör väldigt bra. En till grej är att den här kanske jag skulle ha haft lite längre för den skulle passat mig, så det kan vara därför att jag känner att den blir lite orolig och lite väl mjuk. Liksom. Hade jag fått upp en storlek så tror jag hade kanske gillat den ännu mer. Liksom. Just det. Och vad får den för betyg? Den här får jag tycker en solklar 4. Ja. Då tackar vi dig för det omdömet. Tackar. Ja, Cornelia, det börjar bli eftermiddag, det börjar bli lite uppkört i backen och det börjar nästan skymma lite grann ute. Man kan ju lätt tänka sig att de här Fischer Nightstick skulle kunna passa för den här typen av åkning. Men hur var de att åka på? De var roliga. De absolut, de passar nu när det blir lite skymning och lite mysigt så, men de andra har säkert sagt det också, det börjar bli lite väl puckligt, och de här skidorna kräver lite mer jämnt så att man faktiskt kan bränna på dem rätt så rejält. De funkar väldigt bra ändå tycker jag. Jag lyckades pressa, men man hamnar i någon puckel här och där och då är det bara att flyga. Men de är väldigt stabila också där i landningen märker jag. Även om jag landar på en puckel till så liksom den bara kör igenom det. Så det är jäkligt trevligt. Ja, vad härligt. Vilken typ av skidåkning tror du att Nightstick lämpar sig bäst för? Jag tror den lämpar sig bäst för jag skulle säga puder. Men där behöver vi i så fall ha väldigt brant och rätt så liksom orört och kanske inte så jättestenigt och sådär. Eller en nypistad pist som liksom inte är för hård. Där skulle den göra sig helt otrolig, men som sagt jag tror att den här funkar i allting. Den är också ändå liksom lite tyngre, så jag tycker att den blir väldigt stabil i sånt här före också. Härligt. Vad landar den in på för betyg då? Den är också uppe och sniffar på 4 faktiskt. Okej. Härligt. Tusen tack för det. Ja, Selina har testat ett par Nightstick 97 från Fischer. Och det här är en skida som är lite mer mittmonterad, lite åt det jibbigare hållet. Och du kommer från racevärlden. Hur gifte sig den här kombinationen egentligen? Ja, vi går kanske inte hand i hand härifrån, men roliga och men hoppa lite. Jag hittar några kanter att hoppa på och så. Men de är lite långa för mig om jag ska åka switch och hoppa och ha mig. Vilken längd testade du? 178 va? 177 står det. 77, ja. Ja, så de var lite långa för mig. Hur betedde de sig i pisten? Vad är det du känner att du saknar från den här typen av skida som du kanske får från andra skidor som passar dig bättre? Jo, men jag får väl kanske inte samma skjuts ut ur svängen som jag får med andra skidor. Men det gick absolut att karva på dem, det tycker jag. Vad får de för betyg? Jo, men 3 av 5. Det är ändå helt okej. Ja. Tack så mycket. Ja, vi står här med Anton från Fischer och ett par Nightstick 97. En helt ny skida. Berätta, vad är det här för någonting egentligen? Men för oss är det här något nytt. Det är ju ett steg åt det mer lekfulla hållet. I den här serien så finns det också en skida som har lite avstamp i Park och Pipe. Men 97 som vi tittar på nu är en skida som är
i för oss den modernaste tappningen av All Mountain. Så mjuk fram bak, ganska hård i mitten, förstärkt. Men någonting som jag inte har sett så mycket tidigare som vi har gjort i den här är att vi har förstärkt den i botten. Så samma titanal som vi har kanske på Rainier har vi satt i botten av skidan. Skidan blir då ganska mycket mer stryktålig, men den blir också tillräckligt styv för den som kan lägga ut den på en karusell. Så det är ett åkarlätt projekt som Rainier var i grund och botten. Så vi har gjort lite samma sak fast med en yngre målgrupp och en ganska annorlunda typ för Fischer då, av åkare. Men det har funkat jättebra hittills så vi har mycket åkare, så det är kul. Kommer den i en hel serie eller är det bara 97 under foten som gäller? Eller hur ser det ut där? Nej, men det är en serie. Så vi kör 90 som är, om man har åkt på parkskidor så känner man igen sig mycket mer i den. Kommer man kanske från ett par All Mountain-skidor eller något par pistskidor och vill ha något väldigt lekfullt, då känner man igen sig i 97an. Och så sen 104 är lite stabilare då. Så det är 3 skidor, 90, 97, 104. En annan grej som kan vara lite intressant om man bryr sig om sånt här, det är att de är lite mer frammonterade redan från start. Och det, vi kallar det team recommended från det här då. Och det är också just för att det är lätt av den här åkarbasen som vi har på 30 pers. Så det är kul, det känns jättebra. Sen en annan grej som kan vara lite kul att veta, det är att varenda skida är individuellt designad. Så vi har liksom 2024, då är det teknikens år. Så det är en algoritm som räknar ut det här och så det finns inte en enda likadan skida. Det är kul. Okej, det är en kul detalj. Ja, nytt, tror jag. Ja, det känns som det. Det är cool. Men du, hur långt ifrån mitten sitter de? Har du koll på? De är 2,5 bak från mitt. Och så sen har du en True Center också. Montering. Så. Härligt. Ja, men, tack så mycket Anton för den informationen. Ja, lilla.